Lyssnar du eller? Nej, jag lyssnar. Ska vi prata eller spela? Mamma, jag är hungrig. Ta åt mig så vi stoppar. En hel del ordningsproblem med Zlatan. Ja, men du stör mig. Ni stör mig. Ni båda två. Lugna dig, Zlatan. Va, jag är lugn. Du kan prova att slå en passning någon gång i alla fall. Till dig, eller? Jag skulle inte klara oss länge. I think you're cool. You're a nobody. Fuck you. You're gonna work 3 times as hard. Stiamo qua per parlare di questo signore, Zlatan Ibrahimovic. Il nome comincia a girare, l'avrai sentito. Cuccio. If you don't want to respect me, then maybe you should respect the group. You can go home. Qual è il problema? È da voglia, non ti conti a passare lì. Måste sluta med all skit. Du kan verkligen bli någonting. Men då måste du ju vilja det. Så vad vill du? Jag vill bli bäst. Wow! Vad heter du? Zlatan!